Tjena allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra där ute i världen för att det är med oss helt enkelt. Suga på lite halsablett. Jag har tvungen att suga på. Men i dagens video så ska jag testa Marabou Mint. Kan detta vara någonting, något gott kanske? Choklad. All Marabou är gott helt enkelt, men frågan är om detta är gott. Det är också att säga. Marabou brukar leverera choklad. Ni vet en vanlig Marabou också. Och det tror jag också håller. Men detta är min. Så här. Smakar mycket mint. Jag tyckte om detta choklad jäkligt mycket. Skit med fjol. Jag tänkte oss till att det här kan passa jättebra. Mint choklad i. För det gör det ofta till all mint. Alltså choklad mint så. Alltså, precis som jag tänkte mig ungefär skulle smaka. Med här lite mintaktiga. Och så choklad runt om. Ja, det var helt ljuvligt faktiskt, måste jag säga. Riktigt gott faktiskt. Har ni inte testat det här nu, spring och köp det. Marabou med mint. Köp det. Ni kommer gilla det helt enkelt. Alltså om ni inte testat det, köp det. Spring till närmaste butiken och köp det. Jag lovar det. Har ni inte testat det så måste ni göra det. Så att yes, men det här var allt för min lilla snabba korta video på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni gillar min video där jag testar Marabou med mint. Så syns vi i nästa video. Hejdå!